Hej! Max från Hotscrewen här. Ofta kan det uppstå problem när man väljer att trycka transfer på eller i närheten av en byxficka. Som ni ser på den här arbetsbyxan till exempel, så har ju fickorna mycket dragkedjor, de har mycket sömmar och de har mycket knappar runt omkring. Och det skapar en ojämn tryckyta. Och för att lyckas med applicering på en ficka så krävs det att hela ytan som berörs av värmejärnet är helt slät. Väljer man att applicera transfer på en ficka som är ojämn så kan det resultera i en transfer som lossnar efter tvätt eller ett allmänt dåligt resultat. Så nu tänkte jag visa hur du gör för att lyckas med applicering av transfer på en byxficka. Första steget som du alltid bör göra innan du börjar applicera transfer är att kontrollera temperaturen och tiden och trycket så att inställningarna är rätt på transferpressen utifrån det produktvalet du har valt. Eftersom vi ska trycka starkare på den här arbetsbyxan så har vi 160 grader i temperatur, 15 sekunder och eftersom vi har en lite mindre underplatta här så har vi sänkt trycket till 2 bar. Hade man istället använt en lite större underplatta så hade vi fått ha trycket någonstans mellan 4 till 7 bar. Och eftersom vi ska använda oss av en mindre gummiplatta för att höja upp fickan ytterligare så att den blir extra fri från sömmar och dragkedjor så kan det hända att vi behöver sänka trycket ytterligare. Så jag kommer sänka trycket till 1 bar innan vi börjar. Som sagt, eftersom vi har en liten gummiplatta så kommer vi kunna sänka trycket till under 2 bar. Därför sänker jag trycket till 1 bar. Nästa steg är att vi tar den här gummiplattan och vi placerar den i den fickan vi väljer att trycka vår transfer på. Detta är ju som sagt för att höja upp ytan från dragkedjan. Därefter tar vi vår ficka, lägger den på underplattan. Och det vi ska göra sen är att vi ska förvärma fickan. Det är för att fibrerna i plagget kommer då stabiliseras och det kommer skapa bästa möjliga förutsättningar för applicering. Och förvärmning det gör vi genom att trycka ner värmeplattan direkt på plagget i 8-10 sekunder. När det har gått cirka 8-10 sekunder så har vi gjort klart vår förvärmning. Därefter tar vi den önskade transfern, placerar vi ut den på fickan. Se till att den ligger rakt och snyggt. När vi är nöjda med placeringen då tar vi transferpressen igen och så kör vi igång appliceringen. När värmejärnet går upp av sig självt så har appliceringen avslutats. Ibland kan det hända att plastbäraren följer med värmejärnet upp, men det är inga problem överhuvudtaget. Resultatet kommer fortfarande vara detsamma. Därefter tar vi ut vår gummiplatta ur fickan. Vi har nu applicerat transfer på en byxficka.